6b. Vi har denna funktion här och vi ska finna en derivate. Vi ska finna en derivate av denna funktion och här ser vi igen att det när vi stirrar på denna funktion att det naturligt är en kärna som skiljer sig ut, nämligen denna. Så att visst vi då med en sån kärna skriver en förenklad funktion. Förenkla funktion. Så blir den g av u-funktion som är en förenklad funktion. Det blir då 1 delt på u och tredje kvadratrot av det. Vår u är lik då denna kärn x i andra minus 1. Och så brukar vi igen det trickset att det här är det samma som u upphöjd i en tredjedel. För det att tredje kvadratrotet till en funktion det är samma som u upphöjd i en tredjedel. Det är det ena trickset och trick nummer 2 är det att u upphöjd i en tredjedel i källaren. Alltså att hela det uttrycket här är i källaren. Det är samma som hela det uttrycket där upphöjd i minus. Och det är samma som u upphöjd i minus en tredjedel. Så det att ett uttryck är i källaren är det samma som att säga att vi har minus uppe i exponenten. En streck där och en streck där för det är på en måte lite mellomregning. Och så brukar vi igen kärneregeln för det att det här är vår kärna. Så då har vi liksom brygga upp till att bruka kärneregeln. För då har vi skrivit en förenklad funktion. Och kärneregeln, den sida här. Ska vi se. Det är det som står på sida 171 i kompendiet och det är två alternativa måter att skriva kärneregeln på. På sida 171, det är på Leibniz-metode eller bara med en sån fnutt-regel. Och den här, den är grej nog i en del sammanhangar. Så att visst du kan syns att den där överste är den enklaste så kan vi behålla den. Så det som vi nu gör, det är att bruka kärneregeln och säga det att f derivert av x är lik. Och då skriver vi bara rått och brutalt av den översta ligningen. G av u derivert gånger u derivert. Och det är ju nettopp det kärneregeln är, en av fyra stora reglerna vi treng för derivation. Det är ju att kärneregeln när det är derivert av en funktion, det är bara förenklad funktion derivert gånger kärnaderivert. Och det är ju nettopp det den här är, för det här är ju bara en derivert av en funktion. Det är förenklad funktion derivert gånger kärnderivert. Så här har vi skrivit på sån halvnorsk, halvmatematisk måte, men det är det som sker. Förenklad funktion derivert gånger kärnderivert. Så i det ögonblicket vi har en funktion med en kärna, då måste vi bruka kärneregeln. Okej, okay. Men det är alltså som sagt, det är en förenklad funktion, derivert, gånger kärnderivert. Och den förenklade funktionen här, g av u, det är ju det här, som är u i minus en tredjedel. Det är en förenklad funktion som ska deriveras. Och så är det kärn som ska deriveras. Och kärnan är denna. X i andra minus 1. Så deriverar vi denna här. Och då brukar vi en vanlig standardregel. Den här som är kanske den mest brukte derivationsregeln överhuvudet, i vart fall i det kurset här. Så då kombinerar vi 1 och 4. Det är helt riktigt som blev sagt i salen här i stad, nämligen att vi kan kombinera dessa. Och här brukar vi först kärnregeln och så hovedregeln, om vi kan kalla det. För det vi då, när vi deriverar denna, så betyder det att då
går bare denne karen her. Den skal ned, og så trekker vi fra igjen. Altså, hele greia skal ned en tredjedel, gange u opphøyd I minus en tredjedel, minus 1. Da vi ferdig å derivere forenklet funksjon. Gange. Så skal vi derivere den der. Og derivere den der, det jo igjen det samme som å bruke denne regelen. Altså, da skal Nilsen ned, og så blir Nils minus 1. Altså, da skal 2 ned, gange x I 2 minus 1. Minus den derivert av 1, og en derivert av 1, det jo bare flatt, og en ener jo bare flatt, konstant. Og når det konstant og flatt, så brattheten lik 0, altså en derivert lik 0. Det her vil du etter hvert ta I hodet, eller du kan bruke kalkis, og får at dette samme som minus 4 tredjedel. Minus en tredjedel minus 1, det samme som minus 4 tredjedel. Og da får vi minus en tredjedel gange u I minus 4 tredjedel, ganget her blir bare 2x. Så brukte vi igjen standardtrikset. Siden det står minus der, så minus opp I eksponenten, det samme som flytten ned I kjelleren. Så da må vi flytte den der ned I kjelleren, sammen med treertallet som allerede I kjelleren. Tre ganger, så flytter vi den der da ned I kjelleren, så da blir det u I 4 tredjedel. Så må vi huske på denne, og den står jo bare på toppen, så den jo på toppen av brøkken, så da forblir den på toppen av brøkken, så den blir bare 2x her. Og da vi nesten I mål, for det eneste vi trenger å gjøre nå, det å substituere u-en med, altså kjernen altså, med det faktisk x I andre minus 1. Og da får vi 2x delt på 3, og pam, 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 I 4 tredjedeler, hva nå en kjern og kjernen I vårt tilfelle x I andre minus 1. To strek bak, to strek foran. Ja, spørsmål? Ja, bra. Jeg glemte her, en minus der. Flott spørsmål. Minusen må selvfølgelig følge med der, og minusen der. Takk skal du ha. Så den må ikke glemme. Den må være med på lasset. Det minusen der som følger med hele tiden. Så den må også være med til slutt. Takk skal du ha. Så, igjen altså, dette de fire viktigste reglene vi bruker. Hovedregelen, som vi bruker egentlig hele tiden, flere ganger. Og så en derivert av brøkk eller produkt. Den har vi ikke brukt her da. På en direkte måte I hvert fall. Og så det kjerneregelen. Så vi kan gjerne kombinere disse her. Og her har vi kombinert både 1 og 4.